snabbt händer sig främst. Olsson gör faktiskt en bra start ifrån yttersidan. Det är Fredrik Karlsson som kommer upp mot ledningen. Olsson går på yttersidan där borta. Kan Olsson gå hela vägen runt? Det kan han inte. Han har lite långt ut. Istället så är det Blom som går upp till ledningen då. Är det Blom som går upp till ledningen? Engblom är det som hänger med där bakom på andra platsen då. Olsson som hade en bra start hamnade sitt på ytterbranken där borta. Upp och försöker attackera på femte platsen. Men tappade väldigt mycket innan första början där borta. Samtidigt som Blomskräckare från det fram i ledningen för Engblom på andra platsen. Oskar Jansson då på tredje platsen. Martinsson på fjärde platsen. Fredrik Karlsson med problem. Jag ser honom ut av Olsson. Olsson kanske kan jaga kamp och vara med utmana och knättra någonting i det här läget. Men det är ganska bra att dunka fram till de fyra där i toppen. Där Martinsson då är den som ligger närmast framför. Andra platsen då så har vi Alex Engblom med framledningen. Så är det alltjämt Thomas Blom som greppar den första platsen. Ryck ifrån ordentligt. Jansson kommer att få attackera på andra platsen. Engblom håller igen så länge. Jansson vill åka snabbare. Kommer upp och försöker attackera på insidan in genom första början där borta. Engblom får ett rejält raggar kastar borta. Då kommer Oskar upp och försöker på yttersidan. På balkansidan på tredje plats igen. Hade chansen på yttersidan men det är svårt att få drivet ordentligt där ute i det lösa ljuset. Upp på vänster i velodromen. Fortsatt Engblom som håller in där andra platsen. Av kampen om andra platsen gör jag upp. Större lucka att jobba med. Återigen så närmar sig Oskar Jansson då i kamp för de andra platsen. Framförvarande Alex Engblom. Engblom håller fortfarande i den där andra platsen i sin Volvo. Oskar Jansson har gett upp den här kampen. Sen har vi då Erik Martinsson som ligger lite i Ingmarsland just nu på sin fjärde plats. Nu kommer attacken av andra platsen. Han var uppe på yttersidan där borta på backstaden igen. Återigen så fjökarna på yttersidan där borta genom första böjen. Svåra manövrar att göra, men det gäller ju att försöka, men de har inte ens skapat en möjlighet att komma ut. Ja, det är framme i ledningen, kommer långt ut i stansbåtan. Oj, oj, oj! Den träffar sig inte för sig själv genom vänsterböjen. Ute och harvar rejält ytterspåret borta. Så närmar sig de bakomvarande. Även om man än så länge har de där 20-25 meters lucka att jobba på då. Börjar återigen tajta ihop om den andra platsen. Engblom tappar insidan lite där borta. Det är lite naggad i kanten men håller fortfarande i andra positionen. Alex Engblom, ska du kunna greja det här då? Hårt ansatt. Då har Oskar Jansson. Jansson försöker komma upp på insidan ner till backen här. Det hänger fram målflaggan och Oskar kan greja det här. Jajamän, visst är det så. Inom målkurvan, han kommer väl kunna reda ihop det här även om han har påsättat sig själv i kvittret under den sista varvet. Så är det Blom som tar Zebrons egen mål på andra platsen. Så har vi Alex Engblom in på tredje platsen sen. Oskar Jansson, Erik Martinsson på fjärde platsen och på vänster platsen sen. Så har vi Anders Olsson.